Hej! Idag ett hack för fladdermössen mot myggen. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Fladdermössen har lite svårt att hitta någonstans att bo och då kan man hjälpa dem bygga en fladdermusholk. Och det hjälper inte bara fladdermössen, det hjälper oss också. De äter massor av mygg. Så, ta en planka, såg upp enligt måtten i min beskrivning. Sen har man en baksida. Man har ett tak. Man har en liten takkloss. Man har en framsida. Och sen har vi det här liksom, botten här mellanskiktet. Så det blir ett litet mellanrum där nere. Där fladdermusen kan klättra upp. Och tänk nu på att använda ohyvlat, omålat virke. Det billigaste som finns. Det älskar fladdermusen. Då kan de klättra. Så nu är det bara att spika. Nej, då orkar inte ni kolla på. Så det är tur att jag har förberett en färdig fladdermusholk. Här har vi den. Inte supervacker, men fyller sin funktion. Så här klättrar de upp och sen sover de där inne. Det är svårt att veta om de faktiskt bor där. Så man kan sätta en liten list här. Ser man lite bajs. Då vet man om de har flyttat in. Lycka till!